Uppgift nummer 8. John köpte en ny bil. Han beräknar bilens värde i kronor efter x år med formeln y är lika med 220 000. Multiplicerar med 0,85 upphöjt till x då. Okej, och då svarar vi på några frågor. Vilket var bilens nypris? Så priset från början är den som står där. Det ser ut så här. Y är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Men där C är nypris eller ursprungspriset. Så har vi 220 000 kronor. B. Beräkna bilens värde efter 3 år. Så har vi Y är lika med 220 000 multiplicerar 0,85. X är ju år, 3 år. Så om vi tar fram vår miniräknare igen. Då har vi 220 000 multiplicerar 0,85 höjt till 3. Så har vi cirka 135 000 107 kronor. C. Förklara med ord hur bilens värde förändras. Och det kan man säga att den förändras. Den minskar. Minskar. Exponentiellt ser man. Med 15% minskning. Varifrån kommer den här 15%? Det kommer därifrån. Alltså från 100% det blir bara 85%. Så det här är 15% minskning. Där vi D. Visa grafiskt hur bilens värde förändras under en 10-årsperiod. Ska vi titta på vår miniräknare igen. Och om ni har den här Casio 7400 eller 9750 så kan ni följa vad jag säger. Meny. Och sen har ni graf där. X. Och då har jag skrivit redan. Om jag väljer den så ser det så här nu då. Så. Och sen draw. Där är det. Ser ni att min X är 10. Hur gjorde jag det? Så om jag trycker F3 så kommer jag till min window där. Så valde jag 0 och 10, max är 10 ju. Det är den som de vill i 10-årsperiod. Och sen minimi är 0 också. Och sen här, jag skulle kunna skriva 220 000 där också. Så. Sen drar jag igen. Så ser det ut så. Vill ni göra mindre så har vi zoom out. Så att ni ser hur den ser ut. Så. Så det är lite lättare att se. Så den går lite fortare här. Sen lite saktare där. Sen efter det.